bland andra av en annan stor legendar, Pelé, som är här med det brasilianska laget. Sista benet i triangeln Sverige, Brasilien, Danmark i den danska DBU:s 100-årsjubileum heter alltså Brasilien, Danmark. Finalen spelar Danmark med följande lag. I mål Troels, Rasmussen. Nummer 2 Henrik, Risom. Brasilien har samma försvar som mot Sverige och samma anfall som de hade i början och samma anfall som man hade mot slutet. I mål Acacio. Backlinjen nummer 2 Paulo Roberto. Finalen är något mindre final än man trott, i ty att Danmark i realiteten redan har vunnit turneringen med sina 6-0 mot Sverige. Olsen, Laudrup, skulle det vara den yngre alltså. Nej, Brian. Vi kan sätta igång någonting här. Laudrup byter kamp. Får frispark. Jag säger Laudrup till alltså frågan om. PSV till vardag. Michael Laudrup hittar Risom. Mot sig har han Branco. Danskarna är lätt förvirrade inför denna snabba bollhållning från motståndarna. Heintze. Ett lyckat kross. Oerhört starkt skjut. Brian Laudrup och Ricardo. Till Michael Laudrup, till Elstrup. Där springer Brian Laudrup mot Ricardo. Så där Casio. Morten Olsen mot Branco. Och för att Branco. Brian Laudrup halkar igen. Tog planen i alltså. Branco. Elstrup och Brian Laudrup. Bismarck. Fin nedtagning av Branco där borta åtta. Brian Laudrup. Slut med den brasilianska storfotbollen. Brian Laudrup. Och där är det straff, ja. Jajamensan. Solklart. I 30:e minuten av första halvlek, Brian Laudrup, solklart, bländande ung spelare, Laudrup, Heintze, Brian Laudrup, och Heintze hinner han, ah. Paolo Roberto, Branco. Branco kommer vidare. Läge för inlägg. Ja, det där brassarna är farliga. Hela tiden. Branco. Liten suverän. Anslaget som inom kort ska spela sydamerikansk mästerskap. Och där på VM-kval. Hårdkraft. Upp till Helt. Finns ingen på vänsterkanten. Då går Brian Laudrup dit ut. Brassarna påcheckar. Misslyckad nick av Brian Laudrup. Undan av John Larsen. Där är Elstrup ensam uppe. Branco. Brian Laudrup mot Branco. Hörna. Branco.
Giovanni igen. Ta med Branco. Povlsen då. Elstrup, lite för svår boll för honom. Branco. Wow, Valdo. Branco. Där borta är ju bara danskar. Giovanni till Branco. Och fortfarande inte särskilt produktivt. Bollen, den som tar sats i Bismarck och Branco. Och det blir Branco som skjuter sen till hörna. Branco igen. Kroos siktar på John Larsen. Edo! Där är matchen slut. Förkunnar Erik Fredriksson. Danmark har vunnit matchen med 4-0.